Sail fish. Hey, Victor. Yes. Have I got you one? Det är helt galet alltså. Det är en jävla fin fisk. Vi har lekt med delfiner här i första halvtimmen som har jagat våra beten, men nu kom det en sailfish nu istället och klippte det. Sitta på det, Tommy. Det är under båten. It's under the boat. Under the boat. Saka la caña, estoy subiendo las patas. Sucha, vamos a subir. ¡Adiós! Kämpa för varje meter nu, Johan. Fan, bara stångat liksom. Nu ser vi tappknuten här igen, nu är den nära. Är det fan stor alltså? Yes. Fan vad han är sin. Då har vi det rätt nere på båten här. Oh, fuck. Ahí está el parpadeo. Toca líder. Det är vävet. Den är jävligt stor alltså. Flytta, backa, backa. Backa, gubbar. Åh, där är den. Den är, den är jätte, jättefin. Åh! Det är svär. Kom bakåt, Johan. Wow! Ja, det är grejt att få lite film på. Bara är det slå på toppen.